lite problemlösning nu då. Tre elefanter väger tillsammans 7225 kilogram. Santos vikt är en tredjedel av Jumbos och Kalifas vikt är bara en fjärdedel av Santos. Så om vi tänker Jumbo som har x. Jumbo motsvarar x. Så har vi Santos som är en tredjedel av Jumbo. Och så har vi Kalifas. Kalifas som har en fjärdedel av Santos, alltså en fjärdedel av Santos. Och tillsammans har de 7225. Hur mycket väger Kalifa? Det är bara Kalifa som vi är intresserade. Så om vi ska addera dem dessa, x addera med en tredjedel x, addera med en tolftedel x, är lika med 7225. Och sen har vi MGN som är 12. Så multiplicerar jag allihopa med 12, så har jag 12. Multiplicerar med x, addera med 12, multiplicerar med x genom 3, en tredjedel x, samma sak. Sen 12 multiplicerar med x genom 12 är lika med 7225. Multiplicerar med 12, då har vi 86700. Så har vi den här är 4 och den här är 1. Så har vi 16, 17, x är lika med 86700. Dividerar vi med 17, dividerar vi med 17, så har vi x är lika med, dividerar med 17, så har vi 5100 kilogram för Jumbo. För Kalifas så har vi 5100 dividerat med 12. Så dividerar vi med det med 12 så har vi 425 kilogram.